En blå regering och sen har vi en blå Europa också, va? Då är det chans för oss alla att ändra på det, va? Valrörelsen inför Europaparlamentet är i full gång. Vi är i Malmö och besöker Hillevi under hennes cykelkampanj. Röd regering i Sverige. Men låt oss diskutera det här så här, Hillevi. Då är du i Europaparlamentet och nu ska du... Alltså du kommer att få en möjlighet att påverka verkligen det här, va? Vad ska du göra när du kommer dit? Vill du berätta det? Absolut. Ja, vi har ju massarbetslöshet och finanskris. Och det tycker jag är det viktigaste problemet att lösa. Se till så att vi får kontroll på marknadskrafterna. För att det funkar ju uppenbarligen inte så som det är idag. Och arbetslösheten, det måste ju bli EUs viktigaste prioritet. Det man satsar mest av allt på att bekämpa. Här i Sverige så är arbetslösheten nu över 8%. Det är många som säger att redan nästa år så har vi 12% arbetslöshet i Sverige. Redan nu så är ungdomsarbetslösheten den näst högsta i Sverige i hela Europa. Var fjärde ung människa har inget arbete idag. Och det kan vi se även här i Malmö. Och det är ju en katastrof att börja sitt liv med arbetslöshet. Hallå Hillevi, allt bra idag? Ja, det var bra. Ute här på cykelturné har jag förstått. Går det bra? Det är full rulle i Malmö inför valet. Ja, det är det. Det blir en hel dag. Vi är runt på alla de fyra valcentrarna i Malmö. Så det blir ju här Möllevångstorget, Gustav Adolfs torg, Rosengård och Nydala. Och sen gör vi en liten avstickare också in till Damfrigården där vi träffar äldre. Och pratar om hur viktigt det är att de också röstar. Och det finns ju många frågor som berör pensionärer också det här valet. Så att det blir en lång runda runt i hela stan med cykel hela vägen också. När ni är ute på torg så här, vad är det när ni är ute och cyklar, vad är det ni gör? Ute och talar och möter folk, vad är det ni får för frågor och sånt? Ja, det är ju vanliga frågor är varför man ska rösta i valet, om det är viktigt och i så fall varför. Och sen så får jag ju också frågan, varför ska man välja dig? Så att det är väl de vanligaste frågorna. Sen, folk har ju ibland lite specialfrågor. Vad kan man göra för att bekämpa arbetslösheten? Miljöfrågorna, vad kan man göra där på EU-nivå? Så att det är lite skiftande, men det vanligaste det är ju varför ska man rösta överhuvudtaget och varför ska man rösta på Socialdemokraterna? Jaha, varför ska man rösta på Socialdemokraterna eller till och med på dig kanske? Ja, det viktigaste är att man röstar på Socialdemokraterna. För det behövs ju verkligen förändring i Europa och i Sverige. Och vi berörs ju av det som händer på EU-nivå och därför så är det ju extra viktigt för oss att gå och rösta. Både av solidaritet med övriga Europa, för det behövs ju verkligen mer jämlikhetspolitik över hela Europa. Men även för att vi påverkas ju i Sverige. 60% av alla beslut här påverkas vi ju av EU-politiken i. Så att därför är det ju extra viktigt att se till så att våra representanter är på plats och kämpar för våra värderingar. Och det har ju visat sig hittills att vi har haft väldigt lätt att påverka. Är man drivande och dessutom ingår i en av de största grupperna, socialistgruppen, ja då har man enorma möjligheter att påverka. Men då gäller det också att folk röstar så att det blir ett rött Europaparlament. Annars blir det betydligt svårare. Håll nu klappen och hör på, så ska ni en visa få om en grabb som var förbannad och som svalt. Han var ingen luffarsnopp för han letade efter jobb, men fick höra samma visa överallt. Tramp, tramp, tramp och gå och trampa, här finns ingenting att få. När du kommer hit härnäst åker du i mörka rest. Ja, det är bäst för dig att trampa och gå på. Sen när det gäller min egen kandidatur så är jag ju Malmös och Skånes kandidat. Och där tycker jag demokratiskt att det är viktigt att vi här nere i söder har en representant. För det är ju betydligt lättare för mig att ta mig ut och träffa Malmöborna och övriga skåningar i och med att jag kommer ju bo kvar här. Och det tycker jag är något av det viktigaste man kan göra, att minska avståndet mellan väljarna och de valda.
För många känner ju att det är så långt till Bryssel, det är så långt till makten. Men det är ju inte så det ska vara, utan man ska ju kunna påverka via sina representanter. Och Europaparlamentet är ju direktvalt, och då är ju poängen att inte bara rösta när det är val på sin kandidat, utan faktiskt även påverka via sin kandidat sen när valet är över. För det är ju då politiken görs upp, så det är ju extra viktigt. Du nämnde lite i ditt torgmötstal här att du ville kämpa för att få snabbtåg ut i Europa och för miljön och pendlingen. Är det någonting du kommer jobba med nere i EU? Ja, definitivt. Och det här är ju viktigt både för Öresundsregionens utveckling, men även för miljön och för jobben. Och där är det ju så idag att man ansöker separat, så att Sverige får ansöka om stöd för järnvägsbygge och sen får Danmark ansöka å sin sida. Och där skulle jag ju vilja att man kunde ansöka gemensamt, för att järnvägen kommer gå genom Sverige och Danmark. Alltså det är ju samma järnväg ju. Göra det helt enkelt enklare att få till stånd ett sånt samarbete och få loss pengar. Och i väntan på det så kommer jag kämpa tillsammans med de danska socialdemokraterna för att ändå få loss de pengar som går och få tag i på EU-nivå för att sätta igång det här. Och det tror jag verkligen skulle vara bra för miljön. För går det lika snabbt att åka tåg som att flyga, ja då tror jag ännu fler kommer välja det alternativet. Och så slipper man ta sig ut till flygplatsen, utan man bara sätter sig på tåget och kan köra genom hela Sverige, Danmark och ut på kontinenten. Så att det vore ju fantastiskt på alla sätt om vi kunde få till stånd något sånt här. Och då, men då behöver vi få loss EU-pengar, och det kommer jag vara med och kämpa för att vi ska lyckas med. Okej, lycka till idag. Hoppas det går bra med er cykeltur. Kämpa på och ja, nu vinner vi valet. Ja, nu kör vi. Tack så mycket. Tramp, tramp, tramp på vår trampa. Här finns ingenting att få. När du kommer hit härnäst åker du i mörka rist. Ja, det är bäst för dig att trampa och gå på. Nu kör vi. Vi vill inte ha någon luffare i stan. Tramp, tramp, tramp och gå och trampa. Här finns ingenting att få. När du kommer hit härnäst åker du i mörka rest. Ja, det är bäst för dig att trampa och gå på.